Vi behöver en duglig myndighetschef som har erfarenhet från verksamheter på olika håll i landet. Och Björn Eriksson har idag ett uppdrag som generaldirektör för Läkemedelsverket, men har tidigare varit verksam på olika håll i landet. Och hans bakgrund, gott ledarskap men också duglig som myndighetschef, gör att han blev vårt val till ny generaldirektör efter Olivia Wixell. Ja, Björn Eriksson, ny generaldirektör för Socialstyrelsen. Vad kommer dina främsta prioriteringar att vara som ny generaldirektör? Direktör. Det allra första kommer att vara att sätta mig in i den stora breda verksamheten som Socialstyrelsen har och se till att vi fortsätter att leverera på samma fina sätt som vi gör just nu. Sen kommer jag att sätta mig ner och se vilka områden som vi behöver utveckla mer. Vad ser du som de största utmaningarna de här kommande 6 åren? Det är jättesvårt att säga nu. Den största utmaningen kan vara att förutsäga vad det är som är den största utmaningen. Just nu så jobbar vi ju med frågor kring barn och kriminalitet, kring kapaciteten inom hälso- och sjukvården som en av de viktigaste beredskapsfrågorna. Vi behöver se till att försörjningsberedskapen fungerar bra vid en kris eller krigssituation. Vi behöver anpassa oss till NATO. Vi behöver utveckla äldreomsorgen. Det finns otroligt många väldigt viktiga frågor.